Sen fick han då möjlighet att göra film på det här pjäsen utav Lech Fischer. Som heter Mitt på en mitt och som inte intresserade honom ett dugg egentligen. Men det var hans chans att få göra film. Han var osäker och nu kom han och skulle göra film. Och då skulle det bli världens bästa. Men han tyckte ju inte att manuset var något vidare till att börja med. Han hade själv gjort det. Men han tyckte inte grundhistorien. En flicka som åker till stan och blir med barn, det var väl ingenting. Det tyckte jag var oerhört dramatiskt för min del. Jag var 18 år och oskuld och tänkte oj. Men det tyckte han, det var väl ingen dramatik att prata om. Och vilken stad var det, den här lilla staden? Är det... Vi var i Hedemora. Ja. En vecka som det regnade oavbrutet. Så. Det var inte så lyckat. Tackar till Ingmar, han var osäker och bråkig. Men han bråkade aldrig med aktörerna, men han bråkade med den snälla fotografen, Gösta Rosling, om du vet. Ja. Ja. Han var naturfotografen för allt. Och han och Ingmar gick inte ihop